Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi snacka om den största snackisen i sminksverige just nu. Och det är Bianca Ingrossos märke Kaja Cosmetics. Och de har släppt foundation och concealer. Jag har köpt hem två färger, både på foundation och concealer. De matchar för preferens, för jag kommer säkert glömma säga det sen. Så har jag köpt ett N och två W, precis i samma där. Jag har också köpt det andra som de släppte. Det är alltså den nya svampen som är Perfect Blender. Jag har också F13, F11 och F12 som vi definitivt ska testa. Jag har också köpt, låt mig ta upp det bara, en hel massa grejer ifrån Kaja. Det är alla deras matta läppstift, en highlighter, en bronzer, ett rouge och en mist som jag tänkte att någon av er ska få vinna. Och den tävlingen pågår på min Instagram as we speak. Jag kommer länka den här nedanför om ni är sugna. Men nu låter vi oss börja. Jag kommer klippa in ett litet snuttilutt här nu när vi swatchar färgerna. Det kommer jag göra efter att jag har applicerat dem, så ni får jämföra med lite andra kända foundations. Okej, här är färgswatches då på foundations. Jag har H&M's Hydrating Foundation i Light Sand. Sedan har jag Face and Body ifrån MAC och det är N1. Sedan har jag Urban Decay Stay Naked Foundation i 20NN. Sedan har vi de två från Kaja, det är 1N och 2W. Det är ett väldigt stort hopp och den varma är extremt gul. Så det är ju väldigt bra om man har en väldigt gul eller oliv underton på Kajas. Men den neutrala är betydligt mer rosa faktiskt än vad jag trodde att den skulle vara. Och det här är då concealer swatches. Här har vi original Tarte Shape Tape och den har jag i light neutral. Sedan har du den kända cream och concealern ifrån NARS i vanilla. Sedan har du conceal och hydrate ifrån Revolution i C1. Camouflage concealern ifrån Isadora i linnen 20. Och sedan har jag då Kaja concealerna i 1N och 2W. Återigen samma stora hopp där, men ärligt talat, om den hade varit lite mer neutral så hade den mörkhetsläget passat till den här foundationen lite bättre tror jag, men det kommer ni att få se och prata om här. Men det har ni lite swatches. Det första vi ska prata om tänker jag är svampen, så jag ska gå och blöta den. Det här är alltså, den heter alltså Perfect Blender och den ser magisk ut på internet. Oh, den är så mjuk. Den är så fin färg, det är Kaja innebäddat i den. Jag ska gå och blöta den och sen ska vi börja applicera. Okej, alltså den är enorm. Alltså den är så himla mjuk och verkligen enorm. Det här kan bli riktigt, riktigt bra. Svampen var inte speciellt dyr. Jag ska sätta bak min lugg bara lite här för den kommer att balla. Jag har tänkt lite hur jag ska göra den här typen av foundation test. Först tänker jag att vi kanske ska öppna de här penslarna, för jag har inte sett dem än. Jag har alla Kajas penslar till ansiktet sedan tidigare som jag tycker mycket om. Oh, det här är alltså en kabuki pensel typ. Det här är alltså F13, väldigt platt så. Okej. Sedan är det F12 som är en mindre concealerpensel tänker jag. Vi får se, och sen är det F11 då. Och alla de här tre är nya. Oh, okej, det här är en platt. Jag fattar, det är många som föredrar det också. Ja, så jag har alla tre penslar här som jag tänker att vi ska använda på något vis. Men, låt oss hoppa in på det här. Klockan är ungefär lunch nu när jag spelar in det här. Klockan är strax efter 13. Och det blir inte världens längsta wear-test idag för att ni ska få den här videon idag as we speak. Låt oss hoppa in i de här då. Jag har ju ändå inte färg. Ni har ju sett swatches på de här färgerna. Det har ju inte jag. Men alltså, kan vi prata om förpackningen? Alltså den är så himla fin. Jag ska bara skruva av här och kika lite. Jag tror att 1N kommer att bli bra på mig. Och det är alltså den ljusaste neutrala. Sedan har jag köpt den näst ljusaste varma, som jag tror kommer passa mig lite bättre i sommar. Det tror jag verkligen. Jag tror att vi börjar med 1N. Men förpackningen är helt magisk. Ingen av de här produkterna är superdyra. Ungefär, jag skulle säga inte high-end, inte budget, utan någonstans i mitten. Det tycker jag verkligen att Kaja har lyckats med prissättningen på de här. Jag har inget problem att betala de här typen av priser för concealer och foundation. Gud! Det kändes först som glas, väldigt tunga och lyxiga. Här är då concealerna då i samma. Vi ska ju testa dem då, men concealerna ser bra. Jag har köpt dem i matchande färger för att jag gillar att se hur de applicerar. Men vi ska testa. Jag tror att vi köper den här ett neutralt. Jag är neutral, jag har en torr hudtyp. Jag är faktiskt riktigt torr på senaste. Så att jag tror att ni kan ha det i beaktningen liksom.
Jag tänkte så här inför det här foundation-testet att jag använder en primer på ena sidan, och det här är också då ifrån Kaja Cosmetics. Det här är deras Perfect Prime i Normal Skin, och den här har jag inte varit ett jättebig fan av. Det finns en tidigare video när den här lanserades, men jag tycker inte illa om den, så jag tar lite på den här sidan. Den ena sidan kommer inte ha någon typ av primer, jag har bara gjort min hudvårdsrutin precis som vanligt. Och sen jobbar jag bara in den här på den här sidan då, och det är bara för att jag vill se om det blir lite skillnad. Alltså jag tycker inte jättemycket om den här primern, det måste jag säga, men jag tror inte, den är inte gjord för mig. Den är väldigt såhär blörande, silikonig etc. Men den är liksom inte gjord för min hudtyp. Jag har inga synliga porer typ, utan jag är torr och har torrfläckar, och det hjälper inte den här med. Så är det. Jag tänkte också att jag ska ta lite på den här sidan då som vi förbereder. Jag tar lite av deras flytande highlighter som är deras senaste släpp innan foundationen. Det här är Pearl Swirl, alltså den ljusare. Jag ska inte ha allt det här. Jag lägger bara det på mina högsta punkter, och jag använder det lite då som en primer, men jag klappar bara in det liksom på mina absolut högsta punkter. För jag vill se hur, jag är rädd att den här foundationen och det kommer vara extremt torr på mig. Och då är jag rädd att jag kommer se matt ut. Så jag använder den bara här, och det är som sagt den sidan då som jag har produkter på. Den andra sidan ska vara helt på sin egen hand, så vi får se hur foundationen är. Så skillnad på sidorna, lite mer lyster här. Den flytande highlighten är ju inte värsta highlighten liksom, utan den är väldigt neutral. Så där kör vi helt enkelt på den sidan. Jag är ganska säker på att It's Iconic foundationen kommer att passa mig perfekt i 1N. Och det är, och det tror jag verkligen. Jag börjar med den här sidan som har primer på sig. Och jag kommer då börja med den här F13. Jag tror att den här färgen kommer bli bra. Jag tog med flit 2N för att, nej 2W menar jag, för att jag blir varmare på sommaren i huden. Gud, det här är en perfekt färgmatch för mig. Löjligt bra färgmatch på mig. När man använder en pensel så här i alla fall, då tycker jag bättre om att göra så här. Alltså, jag brukar göra, jag gör en sån här motion, blup blup. Och den här är väldigt trevlig, det måste jag säga. Otroligt, den är matt alltså, till och med där jag har lagt den flytande highlighten så är den matt. Det här är ju en foundation som ska vara typ, vad ska man säga, den heter ju alltså silk foundation, satin, inte matt, inte lystrig, men den är väldigt matt på mig som är ja, som är torr, det måste jag säga. Jag tar bara jättelite till foundation här uppe i pannan. Jag gillar penseln, och penseln jobbar väldigt väldigt trevligt med den här foundationen, men jävlar vad den blir matt på mig. Ja, nu går jag bara med svampen, jag har inte varit någonting på den här sidan än. Nu tar jag bara svampen och går över med penseln, eller där penseln har jobbat. Jag jobbar alltid så, gud vilken mjuk svamp. Den är så stor. Supermjuk svamp, går över jättefint. Det här, så bra, nu kliar jag på min näsa. Den här är så bra. Den här gillar jag redan. Men gud vad den här foundationen är matt. Jag kommer se, det är tur att resten av Kajas produkter är väldigt väldigt lystriga. Lite konstigt att man släpper en så här typ av matt precis innan sommaren. Jag tror att de flesta går till en mer lystrig så här BB cream slash färgad dagkräm, lättare varianter som alla andra märken släpper. Lite otippat av Kaja, det här är ju en typ av produkt som jag tror kanske blir populärare på vintern. But I don't know, that's just me. Jag tar ut ett, jag gör inte så i fortsättningen. Idiot. Ja, då har jag världens foundation klutt där. Jag får väl stänga den här kimonon så att jag slipper bli provocerad. Nu kommer jag köra direkt med svampen och se om det ger mer av en lyster. För svampen är ju liksom blöt, fuktig från start. Och jag tänker kanske att borsten snor mycket av fukten liksom. Det är inte säkert, så är det inte alltid. Men jag kan ju tycka att man får ett mer lystrigt resultat när man använder en svamp. Jag gillar ju verkligen det, jag använder gärna svamp. Och kolla här, här är liksom min highlighter ändå, och ändå så är det mer lyster på svampsidan. Svampen är helt fantastisk faktiskt. Jag vet inte varför det chockar mig, men svampar är svårt att imponera på mig, men jag gillar storleken jättemycket. Det ser inte ut som att den suger in, den har väldigt speciell färg, så att lite svårt att se, men det ser inte ut eller känns som att den har sugit in massa produkt. Det känns ju väldigt lovande, och den är väldigt mjuk. Oh, näsan hörni, ni ska få se givetvis nära när jag har lagt på concealern också, så ska ni få se. Jag gillar den absolut bättre med den svamp, det blir mycket mer vad jag gillar den. Men den är som sagt otroligt matt på mig.
Vi kanske ska göra en liten up close innan vi går vidare till concealern. Så här ser den alltså ut på svampsidan. Ni ser den har ändå lite liv och så, även om den är ganska matt. Men den är rätt platt på den här sidan, trots att jag hade den flytande highlighten under. Färgen är spot on, alltså den är så perfekt på mig. Alltså den ser jättefin ut, näsan ser inte perfekt ut, jag ser rätt torr ut där. Jag är lite rädd nu att concealern kommer att upplevas alldeles alldeles för torr. Vi får se helt enkelt hur det känns. Ni har ju fått se vilka färger redan som jag tänker använda, jag ska bara swatcha lite på handen så jag ser hur ljust. Jag vill inte ha alldeles alldeles för ljust mot, nej den här blir för mörk. Alltså det, är ju, det visste jag ju, 2W, så jag kör på 1N, den har ju varit perfekt som bas. Så jag börjar med bara att lägga här rakt upp och ner, inga krusiduller under ögat. Den är väldigt ljus. Och sen går jag direkt in med svampen. Jag har en åsikt, lite som makeupartist och lite som personligt val. Jag förstår att det här inte är för alla, men jag tycker att när en färg heter exakt samma sak, 1N till exempel, då vill jag gärna att de ska matcha. Och då vill jag gärna att de ska matcha något sån här. Den här är i ljushetsläge på en traditionell foundation som har, vi säger mer utbud, vi säger 50 färger då. Det är ändå relativt standard på marknaden idag. Då är det här kanske 2 nyanser ljusare. Och det är personligen för mig lite för ljust. Ni ser att jag blir väldigt uppljusad, men jag blir också, mina mörkare ringar syns tydligare, eventuella rynkor kommer att framhävas för att det blir lite för ljust. Och jag menar, nu när jag vet om det, så gör det ju ingenting. Då är det ju bara för mig att antingen köpa en mörkare, eller i mitt fall så har jag ju 2W så jag kan ju bara blanda lite eller så. Jag tänkte inte göra det nu bara för färgvalet. Men, hade jag fått välja, så hade jag inte valt en så här ljus, eftersom färgen är likadan. Och nu när man inte kan välja ut någon färg på i butik eller så, så tycker jag att heter de samma, så ska de också vara samma färg, eller i alla fall väldigt nära, bara kanske en halv nyans ljusare. Men det är personlig preferens än någonting annat. Jag applicerar lite med den här platta penseln, jag tog ut lite här på handen nu då, och se hur det känns. Jag föredrar ju verkligen att använda svamp under ögonen, den här gillar jag inte alls. Den här är fel storlek för min personliga preferens. Jag vill ha en större eller en mindre. Det här var inte min grej. Jag använder ofta penslar när jag sminkar andra människor och inte svamp. Det är inte så hygieniskt att använda svamp på flera kunder liksom. Men nej. Åh gud. Näsan ser crusty ut. Men jag tar den andra penseln som jag har här. Det jag kan säga är att jag tror kanske att svampen snodde lite mycket concealer ändå, för att jag har fått mycket mer täckning på mycket mindre produkt. På sidan med pensel, inget ovanligt igen. Oj vad torr jag ser ut. Oj, den här sidan där jag har primern på. Nu ska jag få se väldigt nära innan jag sätter någonting. Nu går jag bara över med penseln. Den där gillade jag jättemycket för övrigt. Den här mycket bättre. Gillar man en concealerpensel, vilket jag vet att jättemånga gör, då hade jag föredragit en sån här som liksom jobbar in produkten mer. En platt klappar mer in. Jag var medveten om det, jag ville bara visa er möjligheterna. Nu går jag i alla fall över med svampen, för att jag är verkligen en svampperson på mig själv. Men I don't know alltså. Ni ska få se en riktig närbild nu. Och när jag gör såna här typer av närbilder, då är det också betydligt mörkare, så att ni verkligen ska se texturen på huden. Här finns det ingenting att gömma. Ser ni här? Den är inte riktigt fulltäckande. Jag vet inte om den klimar och vad det är faktiskt, men ni har redan sett den texten. Den täcker inte riktigt min rodnad, trots att jag har tagit ganska mycket produkt, så är det på båda sidorna. Concealern är också torr. Men den kommer att se fin ut tror jag, när jag sätter på ett puder, bara jag väljer rätt typ av puder. Det har ju inte Kaja något, så det kommer jag ta mitt favorit. Men, concealern ser också jättefin ut, alltså det gör den verkligen. Alltså den ser inte torrare ut än vad jag, många andra gör liksom, men näsan, kolla här. Jag vet inte, jag hoppas verkligen att ni ser. Men jag som inte ens har några porer, otroligt porig. Eller vad man ska säga, det har liksom lagt sig i. För att inte vara någonting som jag har brukat ha problem med. But I don't know alltså. Onekligen spännande. Nu kommer jag att använda
Kaja-produkter på hela ansiktet. Jag kommer att ta lite utav That Extra Hydration. Det är ju en setting spray, men det är för moisturizern som jag vill ha. Och jag kommer sätta den i det här steget för att jag kommer att behöva mer fukt. Jag är för torr för den här, det kan jag säga direkt. Med det sagt, jag sprayar bara lite, inga överdrivna mängder som jag brukar. Jag kan visa er exakt nu förresten. 3 stycken spritz bara för att få... den luktar så gott. Jag gillar verkligen mistarna ifrån Kaja. Men jag låter bara det sjunka in nu. Sen kör jag på som planerat. Jag har bronzer i Ladigue. Jag vet inte hur man säger det. Sydney i highlighter. Och jag tog ett rouge Pink Lemonade. De här är ju superfina. Och sedan så kommer jag att använda Anastasia Beverly Hills puder under ögonen. Eftersom jag inte... Kaja inte har något löspuder att sätta under ögonen. Så jag gör klart allt det. Och sen så får ni se hur allting ser ut. Nu har jag tagit på mig allt smink och jag tog också Kajas lipgloss. Det här är Golden Gloss. Jag har nästan tagit slut på min Pinky Gloss som jag köpte när de här lanserades. De här är jättefina. Älskar den här färgen. Men, alltså min bas är fin. Det ser jättebra ut. Men ni ska få se nära för det ser absolut inte perfekt ut. Och det är antagligen för att jag är lite för torr. Jag har inte tagit någon mist nu uppe på, men jag funderar på om jag ska göra det nu när vi ändå har en check-in. Men ni ska i alla fall få en närmare blick nu innan vi börjar att vänta och se hur den här ser ut under hela dagen. Min bas ser bra ut. Om den håller sig så här fint hela dagen, då är det ändå en vinnare. Jag är lite fläckig så här. Jag har inte rört eller liksom pillat någonting. Men jag är lite fläckig, den har satt sig liksom där jag är lite extra torr. Näsan är inte jättefin men betydligt bättre eftersom jag gick in med lite highlighter och lite så. Jag är inte så torr runt munnen, lite grann här men inte så farligt. Jag tycker generellt att det ser väldigt bra ut men jag tror faktiskt att jag ska fuska lite och köra lite mer mist. Det känns okej för... Det är i alla fall ändå Kaja. Men alltså... Den är väl kanske inte riktigt för mig, tänker jag, som är torr, men den ser bra ut. Det gör den. Nu kör vi en check-in. Ni kommer få se en check-in i naturligt ljus om ungefär 2 timmar. Så, ungefär 2 timmar in. Jag tog precis på lite nytt läppglans. Basen ser väldigt bra ut. Det här är alltså framför mitt stora vardagsrumsfönster. Ni är väldigt nära nu så jag hoppas att ni ser. Den är väldigt torr, den är inte obekväm eller så, men jag känner mig bara väldigt torr. Kanske med en mer återfuktande primer eller lystgivande primer under. Men den sitter väldigt fint och den har inte hänt speciellt mycket på 2 timmar. Så det tyder på att den har väldigt lång hållbarhet. Så vi får avvakta under dagen och se, det blir som sagt inte världens längsta check-in idag. Men ungefär 6 timmar skulle jag gissa, 6-7 timmar någonting. Super nice. Hej på er, jag börjar se lite sliten ut nu. Basen håller uppe fint. Jag måste säga att efter det här 2-2,5 timmar så tänkte jag, gud, jag kommer att vara så torr, men jag har inte blivit torrare. Och jag tycker nästan att basen är finare nu när den har blivit värmt upp lite med min hud. Jag har varit ute och gått med hunden, vi har ätit McDonalds, jag har städat lite, jag har diskat lite, så det har liksom varit lite ångor och lite sånt. Och den har liksom inte lagt sig speciellt mycket på här, det jag ofta brukar se rätt jävla crusty ut eftersom jag har eksem liksom runt munnen. Ni ser det också här på locket till exempel, där jag har en matt skugga, eller jag vet inte om ni ser, men där är också sån här torrställe liksom. Och den har inte lagt sig speciellt mycket. Concealern sitter också fint, alltså speciellt för att vara så pass matta som jag tycker att de är från början. Jag trodde att jag skulle vara, jag var beredd faktiskt nu på att ge en lite sämre recension och bara, this is not for me, but actually I think this could be for me. Alltså den ser jättefin ut, den känns inte jobbig, den är väldigt matt och många gillar ju den matta looken. Det viktiga är ju bara att den matta inte känns eller ser torrt ut liksom, och det tycker inte jag att det gör, utan det ser bara matt ut. Och så highlighten och det givetvis. Men ni ska givetvis få se hur det ser ut riktigt nära. Det här är alltså 4,5 timme. Lite mer än 4,5 timme. Och som sagt, jag hade förväntat mig mycket, mycket mer. Men som ni ser här i pannan till exempel, där jag inte har någon highlighter, ingenting. Här börjar liksom bli lite shiny eller lite så. Och det är inte för att jag är speciellt oljig, utan, eller jag är ju inte det för att jag är torr, men det är liksom inte därför. Jag har väl varit lite varm, vi har varit ute och gått en bit och man har diskat och så. Så det har liksom värmt upp sig lite grann. Så jag tror det kan bli väldigt lovande för sommar, för det känns som att den sitter väldigt, väldigt fint. Jag har inte gnagit bort någonting som sagt, trots att jag ätit och så läppglanset obviously, men det har liksom inte, jag har inte kladdat någonstans de ställen där jag tyckte att det var väldigt torrt innan.
det har inte blivit värre. Och det är riktigt bra. Håller det så här efter 6 timmar när wear-testet är slut, then we have a winner, hörni. Eller i alla fall mer än godkänt. Passande. Vi kör väl sista check-inen så här nära innan vi kör genomgång på allting. Alltså basen ser ändå bra ut. Det får man faktiskt verkligen ge den. Svar ja, den är väldigt matt. Den har kakat lite runt munnen nu sen vi pratade sist. Men alltså generellt inte alltså. Gud, jag är lite andfådd, jag var precis ute med hunden. Jag tycker faktiskt att den ser riktigt fin ut. Det måste jag säga. Men vi pratar om produkterna lite mer utzoomat. Okej, let's go. Vad ska vi prata om först? Vi pratar om verktygen först. Jag tycker om dem. Älskar svampen. Alltså jag gör verkligen det, jag tycker att den är jättetrevlig. Absolut tycker jag att ni ska beställa den om ni beställer foundationen. Gillar också om man är en foundation borste kind of girl eller boy eller något annat. Definitivt. Den här kommer jag använda mest tror jag. Eller svampen kanske. Supertrevlig pensel, inte för mig. Däremot tänker jag som älskar att göra cut crease och så, kanske till det. Nu ska vi se här vad jag har alla grejerna. Foundationen och concealern. Den är definitivt matt, jag tycker, alltså de beskriver den så ju som en medium täckande satin eller silk foundation. Den ska ju vara matt, tänker jag, eller i alla fall inte lystrig. Och det är den inte, jag gillar förpackningarna. Jag tycker att priset är överkomligt, jag tycker att färgvalet är överraskande bra när man har valt att bara göra 19. Förstår ni, det är en bra balans, tycker jag. Givetvis då utan att ha sett dem i verkligheten, så det är lite svårt att avgöra. Men jag tycker överlag att det är ett roligt och ett bra släpp. Jag vill jättegärna se en mer återfuktande variant utav det här framöver. Och jag tror att med en annan typ av produkt, typ som Milk's Hydra Grip, som är en av mina favoritprimers, eller Smashbox Primerizer eller så, då tror jag verkligen genuint att jag skulle tycka om den här ännu mer. Så det ska jag testa här i dagarna. Så jag tror att jag ska försöka vlogga lite imorgon, och då tänker jag att vi kan prata om de här grejerna igen. Och den videon kommer då närmaste dagarna. Glöm nu inte bort att prenumerera. Första tiden här nu kommer jag vara jätteaktiv nere i kommentarsfältet. Så skriv gärna frågor, funderingar, tankar, så kör vi lite bollar där. Glöm inte bort tävlingen på Instagram, den är galen. Ni har redan visat ett så sjukt roligt engagemang nu här under dagen. Så tack för idag, ha en fantastisk kväll, och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då! Oh.